Jag hoppas att ni mår bra. Själv har jag precis tagit mig kaffe här på Espresso House. Klockan är ungefär 9 och om ungefär en halvtimme så är det dags för mig att gå på ett frukostevent. Så jag tänker att jag ska bara sätta mig här, planera, ta lite lugnt en stund, få i mig min dagliga dos av koffein, för jag har inte druckit någon kaffe än idag. Och bara, ja men starta dagen helt enkelt. Så ses vi när jag ska iväg till eventet. Nu ska jag på nyhetslansering med CeraVe på Miss Clara Hotel som ligger på Sveavägen 48. Och jag har ju för övrigt skaffat en kaffeprenumeration på Espresso. Så jag vet inte om jag sa det. Men jag kommer nu under en månad testa ifall det här är någonting att ha. Och det jag tänker att jag ska göra är ju först och främst att ha det som mitt lammkontor. Alltså att jag går upp på morgonen, jag packar min lilla väska med min bullet journal, kanske datorn och allt annat som jag behöver liksom planera upp inför dagen. Och sen så använder jag liksom Espresso House och tar en kaffe där som mitt lammkontor, så att jag kommer hemifrån. Förstår ni vad jag menar? Jag tänker i alla fall att jag ska testa och se ifall jag blir mer produktiv och sådär. Hit ska jag alltså, till terrassen. Jag fick lite ett kort också så att jag skulle få tillträde. Men det är hitåt någonstans. Är det här? Ja, här är det. The terrace. Eller terrassen står det ju. Hej! I've heard a story, I've heard it said, I've come to believe that love is a bet. Sometimes you win it. Sådär, är klockan 11, så nu ska jag röra mig vidare. Jag har fått en liten, eller inte så liten, jag har fått en jättemysig goodiebag också. Så nu tänker jag, tänker att vi ska, så jag tänker att vi ska gå igenom. Sådär, nu är vi klara på eventet. Vill du presentera dig? Messi. Ja, vi såg också på förra eventet också. Exakt, så skitkul att lära känna lite folk på hudvårdsevent. Och nu ska jag hämta ut min B12 på apoteket. B12:en är upphämtad och betalad för, så nu det är klart att jag betalar. Ja, jag har hämtat B12:en i alla fall, så nu ska jag hemåt. Ner, är det här tunnelbanan? Ni kanske undrar, pratar du med dig själv? Nej, jag har fortfarande sällskap. Nu har jag stannat till i Frihetsplan, hämtat upp en liten iskaffe och så kör vi hemåt för att tvätta. Jag har jättemycket att tvätta idag nämligen. Bytt om till myskläder och nu ska jag sätta de här blommorna i vatten, tänkte jag. Vi fick ju jättefina blommor med oss från eventet. Här har vi dem, så tänkte jag sätta i vatten. Just det, förresten, vad tycker ni om mitt höstiga hår? Jag har både klippt det och färgat det, eller jag har inte klippt och färgat det, utan Stephanie som håller på att utbilda sig till, jag kan inte prata längre, som håller på att utbilda sig till frisör har gjort det här. Alltså jag är jättenöjd. Hon är så duktig och kommer definitivt fortsätta gå till henne. De håller fortfarande på i klassrum dock, så att jag kände att jag ville inte riktigt filma och störa, för att hon var inte själv där. Det var ju flera andra där som jag inte riktigt känner, så därför fick inte ni följa med så mycket. Men hon kommer ju gå över till salong väldigt, väldigt snart, och då tänker jag att ni ska få följa med. Men jo, nu, för jag kommer ju absolut behöva toucha upp på det här och kanske förbättra färgen efter x antal månader, se om jag har någon utväxt. Jag tror att det här är ganska likt min färg, men den här färgen är mycket guldigare än vad min vanliga hårfärg är, så att jag kommer nog behöva, jag vill åtminstone lägga i lite slingor eller sånt där. Men nu ska jag då tvätta, och jag har ju självklart min lilla islatta här. Så nu kör vi igång en 30 tvätt här med brunt av solfläckade tröjor och lite annat smått och gott. Ja, det här är Kristoffers t-shirt. Jag brukar ju köra mina vita plagg tillsammans med kulör, för att jag bryr mig inte ifall det blir åt det rosa eller det beige eller det gråa hållet. Men jag vet att Kristoffer är väldigt petig, så att jag ska inte dra ner hans vita plagg. Utan det får helt enkelt tvätta separat sen. Life is in a stream.
ocean call for you. Oj, allt som är kvar i den här, vilket är typ halva, är bara 60-tvätt. Så jag måste faktiskt köra en 60-tvätt idag också, tror jag. Så att jag verkligen får, ja, men underkläder och alla mina sänglakan rena. Alltså när jag väl lägger ner sänglakan här, då är det ju hela tvättkorgen som verkligen är 60-tvätt. Gud vad mycket. Still, I'm in this game. But without my closest friend. När tvättmaskinen är igång så tänker jag att vi ska gå igenom min goodiebag. CeraVe bjöd ju in till en supermysig frukost. För att de lanserar inte flaskor. Det här är bara en bonus. Gud vilken trevlig stor flaska. Jag älskar såna här flaskor, för jag älskar att kunna beta av en stor vattenmängd under dagen. Men jo, det som de lanserar är först och främst en rengöring som heter Blemish Control Cleanser. Den här innehåller niacinamid, vilket jag älskar. Och sen den här produkten. Det här är Blemish Control Gel. Det är då en produkt som man använder efter rengöringen, men innan en vanlig kräm. Den innehåller ju AHA och BHA, vilket jag älskar. För att det ger ju verkligen huden det lilla extra. Så att de här ser jag fram emot att testa. Men det får jag göra lite senare, för att nu jäklar tänkte jag dra igång den här filmen i bakgrunden. Det är While You Were Sleeping med Sandra Bullock, och den är gjord 1995, så att den är ju ganska old school, men jag älskar såna filmer, och den är så höstig också, så himla mysig. Och medan jag har den här i bakgrunden så ska jag sippa på min lilla kaffe, äta en liten skagen och brioche förrätt och svara på mejl. Jag brukar ju inte ha massa mysig film i bakgrunden när jag sitter och svarar på mejl och sånt där egentligen. Men nu är det ju ändå höst, och när det är höst så ska man ha lite extra mysigt. Så därför jag tänkte unna mig det här idag. Det här är en av de filmer som jag absolut älskar. Så jag kan varmt rekommendera er att kika in den i höst ifall ni inte redan sett den. Eller ifall ni har sett den så kan ni ju se den igen. Jag älskar hur mysig den här är. Och höstig och lite ljuvlig också. Jag ska kolla på den nu, sippa min kaffe, äta min förrätt och svara på alla mejl. Så hörs vi efter det. Mailen är besvarade, så nu blir det lite lunch. There is the line between dreaming and feeling blue. It's 4 o'clock in the evening. Jag måste nog vara åtminstone en av de långsammaste kaffedrickarna i världshistorien. Klockan är lite efter 5 på eftermiddagen. Jag har ju hängt upp tvätten här, tänker att jag kör igång en till tvätt med 60. Och jag ska ju också tvätta den här. Jag vet inte om ni ser det, men efter att jag bruntan solade mig så blev min handduk väldigt fläckig. Jag testade en ny brutan sol. Och den verkade bli ganska, alltså den färgade av sig efter att jag tvättat av den här appliceringsfärgen. Så ja, min handduk är brutan solfläckig. Så den ska också tvättas. Men jo, jag funderade på ifall jag skulle gå och träna. Men jag kommer faktiskt inte göra det idag. Jag har ju precis blivit frisk från min förkylning. Och jag vill liksom inte utmana mitt immunförsvar just nu. Så att jag kommer inte gå till gymmet. Det får vi göra i en annan video helt enkelt. Så där, det var all 60. Men jo, jag ska köra igång den här maskinen nu. Close your eyes. Get some rest. I'm by your side. Jag kanske ska hälla upp en stor flaska med vatten. Inviga den här, ska diska ur den för såklart. Och testa med produkterna också. Jag ska bara sminka av mig, för att nu har jag både foundation och brynprodukter och ögonprodukter och sådär. Så att jag sminkar av mig och sen tycker jag att vi testar de här. Vattnet är påfyllt, make-upen är borttagen med lite sminkservett. Och nu så tänkte jag ta en liten Foreo, applicera den här rengöringen och köra väl ansiktet med mitt lilla Foreo-program. Jäklar, oj vad mycket. The world could fall down and it's gonna be okay. The sun could go. Jag har precis sköljt bort rengöringen, och så jag tog alldeles för mycket produkt. Så det blev verkligen superlödrigt i ansiktet. Så nästa gång ska jag ta lite mindre produkt, för då kommer det antagligen bli, ja, för det första ganska mycket lättare att applicera och rengöra. Och för det andra lättare att sen tvätta bort
Men i alla fall tvättat bort all rengöring. Fått in med snällt en handduk. Ska ta en klunk vatten här också. Jäklar vad gott det var med vatten. Men ja, nu ska vi gå in med den här gelen som heter då Blemish Control Gel. Och den ska man applicera i hela ansiktet, men man ska vara väldigt försiktig precis runt ögonen, såklart. Det ska man ju alltid vara med såna här produkter, tycker jag. Den känns väldigt dryg. Alltså att en liten mängd räcker till väldigt stor yta. Och för att kapsla in den här gelen ordentligt tänkte jag gå in med CeraVe's Facial Moisture Lotion. Och bara applicera överallt det här. Hudvården är applicerad och mitt första intryck är att min hud känns så jäkla len. Älskar hur det känns nu och den känns så återfuktad och härlig. Så nu ska jag ta min stora vattenflaska här. Och krypa ner och se någonting mer, tror jag. Och jag tänkte också göra middag bestående av citronmarinerad lax, en supergod pasta och herrkuvert. Så jag ska blanda ihop allt det här. Och sen har jag faktiskt tänkt att jag ska kolla på första avsnittet av Stranger Things. Så jag hoppas verkligen att det är en sån här serie som jag fastnar för direkt. Following a shadow down to the graveyard. Gonna say a prayer, gonna pay my dues. Alltså vilken jäkla serie. Jag har precis sträckkollat 3 avsnitt. Jag är helt och hållet fast. Älskar allting än så länge. Och det är ju väldigt spännande. Lite läskigt, väldigt spännande. Och nu ska jag alldeles strax sova. Jag ska bara hänga upp min 60-tvätt som har gått klart här. Den har ju torktumlats, men det brukar vara lite fuktigt fortfarande. Så jag ska hänga upp allting. Sen ska jag bara borsta tänderna, byta om till pyjamas och sova. Så tusen tack för att ni har hängt med mig idag. Jag hoppas att ni har tyckt om att hänga med. Och jag hoppas också att vi ses i nästa video på kanalen. Ha det så jättebra och ta hand om er. Mwah.